sakta kommer nog Fia ta faktiskt. Jag tror de andra tjejerna är inte lika starka i vaderna. Fia är en fotbollstjej, hon borde ta detta. Nej! Hur kunde jag släppa? Jag skrattade till huvudet. Tyvärr, Fia. Jag ville vinna. Det hade varit jävligt kul, men min prestation förstördes ju genom att jag kollade upp i solen och det var ju helt idiotiskt för då tappade jag den där lilla klossen snabbt som fan. Ja, det är alltså bara Bonnie och Linn kvar som kämpar om immuniteten. Det är jävligt irriterande med tanke på att jag uppenbarligen varit typ sämst den här veckan, men vad fan, jag är uppenbarligen en... Någon som folk inte ser som stark spelare just nu, så det är ju suveränt säkert. Det här är ju en riktig vaddödare. Alltså familjen hade rätt, jag kanske skulle vara på gymmet någon gång. Bonnie, har du varit mycket på gym? Ja, jag är lite gymrotta. Bonnie älskar ju när det bränner. Ja, när det börjar göra ont, då är det så här, woho! Adrenalinpåslag och grejer. Jag kände verkligen att här kan jag stå hur länge som helst. Plus att det är adrenalinet, jag kände ingenting. 14 centimeter stilett, det hjälper faktiskt såna här övningar. Jag känner igen det. Behöver bara lite krogsår på det här. Hade Emilio inte stampat på min onda tå i morse så hade det kanske känts bättre. Nej, det var ju inte riktigt meningen. Grattis, Bonnie! Bonnie, bra grattis, kämpat! Bonnie. Jävla grym! Du är immun i örådet.